Jag är Susanne. Jag heter Kalle. Vi bor i Funäsdalen båda två. Och jobbar och lever här. Vi åker ut och kollar lite grann. Där vi har lite mera sikt så har vi några alternativ. Vill vi upp på höjder så vill vi att de topparna är fria så att inte det är dimma eller så. Jag tror att vi kör den här leden upp mot Malmbäcksstugan. Och sen så svänger vi norrut så vi kommer på framsidan av först Lillskarven, sen Storskarven, bortåt mot Karknallarna.